en stingrocka på. Det var inte det vi önskade. Vi sökte efter haj, men Sebastian ser ju inte alldeles så ledsen ut tack vare det här. Vi ser om man får tag på en haj här med nästa kastguiden här. Sebastian kämpar vidare här med stingrockan. Den drar iväg för Sebban. Tycker inte det är ett dugg tråkigt ser jag på honom. På någonting? Ja. Guiden tyckte inte om att du fick stingrocka. Nej. Ja, det var roligt. Jag filmar för lite fel håll först. Take him down. Yeah. There's a nice big cuda here. I'm trying to hook for you, Neil. Oh, you want to catch a stingray? There you go. Ja. You kept asking me. I was just asking, yeah. Filmar vi lite grann här. I don't want to deal with this thing. Nej. Fiskeguiden vill inte, men Sebastian tror jag känner sig nöjd var bara han får någonting. Sämpa Sebastian, sämpa. Inte det? Blir den inte så hård? Oh, he was past the I didn't know exactly where it was. It's coming towards us now. Okay. Får du din mjölksyra Sebastian? Jag ser den inte. Där ute, det mörka där ute.